Syster Solveig. Det vet jag aldrig inte. Arsenal och 2 andra har gjort ett inlägg i kuk. Mm. Marcus, Ja. Det är det. ska du ha cigg eller? Ja. Gå dit då. Ja, Rock'n'roll. Oj, ja du. tycker jag med. Ser ni Facebook här? Ja, 20:08. Stäng av den filmen så där gör det. Jo. Det vet vi. I miss you då. Såg en snöing förut, han blev ju. Just det, ja. Jag älskar dig, min lilla smulpaj. Alex. Vågade krama mig. Nej. Roligt man har det. Nej. Okej. Nej, jag gillar det. Om du Ja. singel betyder Ja. det ingen vill ha dig. Ja.